Pissboy, får jag ställa en fråga? Självklart, du ställer så bra frågor. Är vi bästisar? Det är klart vi är. Och det finns ingen mer du delar ett sånt kompiskap med? Ja, alltså... Vad är det där? Stig upp! Cyborg! Läget, Misty! Det är din bästis hela vida världen som hälsar på! Så kul att se dig! Vad gör du i Kotsvill? Vi bekämpar brott i närheten, så du vet, jag ville titta förbi! Kanske borde du sticka tillbaka och hjälpa till. Åh, det var ju synd. Men det tänker jag inte! Jag stannar här! Hallå? Hej. Hallå? Hej. Trevligt att träffas. Ja, träffa dig var också trevligt. Hörru, ska du inte presentera oss? Jag önskar jag kunde, men du skulle precis dra, va? Jag sa tydligt att jag stannar kvar. Ja, Beesboy, presentera oss. Ja, gör det inte pinsamt, polaren. Okej. Min bästa polare. Träffa min andra bästa polare. Åh, så du har en annan bästa polare? Jag heter Cyborg. Robotman. Hörru, den här robotkroppen du har är asgrym. Hur fick du tag i den? Det var det enda sättet att rädda min mänskliga hjärna efter en hemsk olycka. Ja, men alltså, lägg ägg! Jag också! Vad är sannolikheten? 1 på 75 989 600. Och vad gillar du att göra? Jag gillar att spela tv-spel och fixa grejer. Och jag älskar att samla på 80-talsprylar. Ja, men lägg ägg! Jag älskar 80-talsprylar! Kolla här! Min klistermärkesamling! Klistermärken är så grymma! Det är som om de sticker upp från pappret! Då får mig att vilja få alla rätt på geografiprovet. Boom, smack! Alltså, du och jag har så mycket gemensamt. Vet du vad vi är? Pula botar! Tadaladalala, bom, buta, buta! Pusha, pusha! Doli, trevligt! Nu undrar jag varför Beesboy inte presenterat oss Pula botar tidigare. För att jag trodde att ni skulle bli svartsjuka på att jag hade två robotbästisar. Och att ni skulle bråka om vem som skulle umgås med mig. Alltså, det är ju löjligt. Du borde ha oroat över om du skulle få umgås med oss. Ja, vi har så mycket gemensamt och jag förstår att vår vänskap kan bli giftig och onaturlig. Ja, jag gillar att mina två polare är så schyssta mot varandra. Hörrni, ska vi inte köpa glass ner på stranden? Bara om jag får bjuda. Vadå? Gillar du ett kreditkort? De är okej, bara man betalar av allt varje månad. Vilket jag gör, såklart. Det tycker jag låter bra. Då sticker vi, ja! Finns du en fin vän? Oh ja, tack! Vi glider fram, zigzag. Kan jag få en high five, boom, smack? Kom och dansa med oss, trepack. Kom och dansa med oss, trepack. Kom och dansa med oss, trepack. Kan jag få en high five, boom, smack? Kom och dansa med oss. Finns du en fin vän? Oh ja, tack! Vi glider fram, zigzag. Kan jag få en high five, boom, smack? Kom och dansa med oss, trepack. Kom och dansa med oss, trepack. Kom och dansa med oss, trepack. Kan jag få en high five, boom, smack? Kom och dansa med oss. Glider fram, det vet du. Det är lugnt, grabben. Jag köper en ny åt dig. Det behöver du inte alls göra, Cyborg. Det är bara en glasskula. Det är helt lugnt. Jag gillar ju att använda det här. Och betala av allt varje månad. Ja, ja, okej. Det tar vi sen. Varsågod. Tack, Cyborg. Oh, det är Titans. Jag måste nog dra. Lägg av nu. Vi fortsätter ha kul istället. Ja, nu går vi tillbaka till huset och leker charader. Jag vet inte. Det verkar som Titans... Förlåt. Sa du charader? Just det. Jag är med.